42, 32. Bestäm det största och minsta värdet som funktionen m är lika med x plus y antar i det området som bestäms av systemet. Så har vi ju, om vi kan göra den här nu då, vi har 3x, har därmed 2y är lika med 12. Så när vi har x och y där. När x är 0, så den här är 0, så har vi 6. Så när x är, när y är 0, så den här är 0, så har vi 4. Så har vi 0, 6 där. Och sen 4 där. 4, 0. Precis. Okej, den andra. X plus 3y är lika med 11. Så till exempel x och y. När till exempel x är 2. Så har vi 2 där. Så om vi har plus 3 är så minus 2. 11 minus 2 är 9. Då har vi 3. Okej. Okay? Och sen har vi när x är 5 till exempel. Så när x är 5. Så 5 där. 5. 11 minus 5 är 6, så det ska vara 2. Ska vi titta. Så har vi 2 och 3. 2 och 3 där. Och sen 5 och 2. 5 och 2. Så här är i alla fall just nu. Så, om jag kan bara göra det. Så, och sen den här. Så. Och den som vi skulle leta efter är, det här också när x är, när y är 0, så har vi x är 11. Alltså när den här är 0, så har vi 11. Och någonstans här. Så den punkten som vi behöver är den här punkten. Just nu ser det ut som 2, 3, 6 och 0. Den andra här då, 11 och 0. Så har vi, den vi ska testa är, det ska vara större, den som vi pratar är alla dessa områden. Inte under, större. Så, dessa som vi pratar om just nu. Okej? Då har vi. M 0 och 6, den som vi ska testa. Sen M, det vet inte vi, den andra 11 och 0. Och sen den andra så löser vi. Så har vi 3x är där med 2y är lika med 12. Så har vi x plus 3y är lika med 11. Så om vi multiplicerar den här med negativ 3 så får vi 3x är där med 2y är lika med 12. Och sen negativ 3x minus 9y är lika med negativ 33. Så den här är 0, så har jag 7y är lika med negativ 7y är lika med, så blir det 1 och sen 21, negativ 21. Så dividerar jag båda led med negativ 7, så y är lika med 3. Så här är det 3 redan, 3. Och vad är nästa? Kan vi titta? Så när ser du här? Här är redan, när x är 2, så y är lika med 3. Så den här punkten är 2, 3 egentligen, utan att lösa den här. Lite slöseri. Så m, har vi 2 och 3. Nu ska vi titta. Vad är vårt m då? Vårt m är x plus y. Så har vi 0 plus 6 är lika med 6. Har vi 11 plus 6 är lika med I plus 0. Är lika med 11. Då har vi
2 plus 3 är lika med 5. Så vad är minsta? Det här är minsta. Största då? Ja, det vet vi inte. Därför att det har ingen gräns ovanpå där. Det kan vi inte. Så minsta är 5, men vi har ingen största.